goal. The shot for a goal is coming in. And it's in! Would you believe this? How did you pull it? Allez, Irma Helin. Åkerén. Min yttersida mot Mia Jalkerud, men lite för långt. Tillbaka bollen, Klinga. Det är en bra passning och det är en bra skarv också. Mot Ebba Hed som är i full fart igen. Det är två smällar här inledningen. Ett, två i den matchen. Skulle Kalmar ta poäng där och Piteå så är det ju en skräll naturligtvis. Men det kan inte vara mycket kvar att spela. Det är ganska varmt och soligt. Bra förutsättningar för fin fotboll. Där är också bra. Det är väldigt bra till och med. Watch igen har varit mycket med i spelet i inledningsfasen för Djurgårdens del. Watch mot CJ Bott. Klartecken, Watcher med frisparken och så är det väldigt mycket. Och Djurgården har skaffat sig en riktigt bra sits här nu. I kampen om ett nytt allsvenskt kontrakt. Spelade ju tillsammans med Jalkerud i förra matchen alltså. Skadad spelare. Boachem. Jalkerud. Lindberg. Ja, det är inget jättebra spel just nu från något håll. Boachem. Förstås. Markstedt. Hed. Är inte helt, det är CJ Bott. Kristianstad har drygat ut sin ledning mot Nyman. Vi har alltså kvar på sina 20. Där över nedflyttningsstrecket. Lehmann Bunkeflo också 20 poäng då under nedflyttningsstrecket. Den här säsongen. Djurgården var ju betydligt högre upp i fjol då, på sjätte plats. Sex gula kort. Den är bra, den är väl avvägd den där passningen in mot, eller inlägget ska vi säga, in mot. Och
Varit ganska mycket Vittsjö nu de senaste minuterna. Måste ösa på framåt, det finns inget annat. Bänken här. 22-åringen som ju kom från Glimåkra i division 1 inför säsongen. Hon har inte spelat mycket, två inhopp bara.